gott folk. Hej, välkomna till mitt kontor. Till min inspelningsstudio. De flesta utav er vet säkert detta sedan länge, men jag har ju ett samarbete med NZXT som sträcker sig långt och länge. Idag, gott folk, har ju NZXT. Det var det ju inte idag de skickade den här, de skickade den här om dagen. Men idag så får vi spela in en video med den här. Ja. För den är, det har varit lite hemligt. Ja. Men i dagarna så släpptes den här. Capsule heter den. Det är en mikrofon som NZXT har släppt. Och du och jag ska göra lite. Du och jag ska göra en ASMR-video på den här mikrofonen. Ja. Bara för att vi kan. Ja. Nu är det så här att den här mikrofonen, så står det på baksidan så här. Designed for gamers. Minimal background noise pickup. Det är väl då för att det är många gamers idag som har klick, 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 mm-hmm. klickiga tangentbord. High quality audio, 24-bit resolution. Det är en USB-mic åt och folk om, så det är plug and play mer eller mindre. Så ta och koppla in den här rackaren och så ska vi se hur den funkar. Jag och Polski kör en ASMR-video här nu med den här mikrofonen. Jag har valt tre saker, du har valt tre saker. Mm-hmm. Nu är det ju upp till er sen att bestämma vem som har de finaste ASMR-ljuden. Mm. Vilka finaste, vem har vunnit helt enkelt? Jag tror det folk kommer vara lite så här. Jag tror 50-50 cringear, 50-50 älskar det. Jag tror också det. Ni vet ni vad ASMR är? Det är när man pratar, du vet, man börjar inte prata. Nej. Man kan frammana ljud bara och det låter väldigt mycket. Mm. Tycker ni inte om sånt så är nog inte det här en video för er. Älskar ni sånt, då är det här en video för er. Det här är ju för övrigt då ett betalt samarbete med NZXT. Är du redo för detta eller? Ja. Capsule. Cardioid USB-mikrofon. English. I'm very good English. Very international. Den är snygg ändå. My man, open up, open sesame. Capsule. Gött namnen då kan jag tycka. Mm-hmm. Kolla, du vet. Capsule. Capsule. I en kapsel. Build the extraordinary. Åh, det luktar nytt. Åh! Mannen! Åh, nice. Det här var riktigt snygg faktiskt. Hallå, eller? Det är den här vi ska ASMR i nu, du vet va? Mm-hmm. Skulle man vilja så kan man ju sätta den på tarmstöd. Mm-hmm. För den finns ju en skruv här till det. Ja. Den behöver inte stå på den här. Nej. Om man har en arm, om man har armstöd som man vill ha den på så är det bara att sätta dit den. Headphone. Ratten för headphone och ratten för volym. Taram! USB. Tack gode gud för att folk börjar använda USB-C. Ja. USB-C till USB. Jag säger då det. Det här borde vara standard på alla kablar i hela världen. USB-C-kablar. Mm-hmm. Så det här är bokstavligt talat plug and play så lätt som det kan bli. Hej och välkomna till ett helt nytt ASMR-avsnitt. Är du redo nu för ASMR? Jag är redo. Mm. Är du redo? Jag hoppas det. Vi har kopplat in micken. Mm. Micken är inkopplad. Det var legit bara en USB rätt in. Man justerar volymen på mikrofonen och man justerar volymen på sitt headset. Om man har ett headset inkopplat. Mm. Nu har ju vi ett trådlöst headset här så att vi behöver inte ha det. Nej. Vi kommer spela in detta i ett inspelningsprogram, så vi kommer swosha härifrån till dit. Mm. Där vi kommer visa våra tre saker. Vi har ju valt tre stycken saker som vi ska ASMR-a på. Mm. Du har valt tre, jag har valt tre. Och så kör vi liksom grej nummer ett. Mm. Och sen grej nummer två och grej nummer tre. Och det är ju upp till er att bestämma vem som faktiskt har, vem som har bäst ASMR-touch på detta. Mm-hmm. Whippet eller polsk, ni får skriva en kommentar. Okay. Gott folk, den här mikrofonen, by the way, det finns en länk längst upp i beskrivningen som går rätt till den här mikrofonen. Den är splitterny på marknaden nu. Vi spelar in den här videon innan den här micken har släppts, innan det finns någon sorts information att få om den här på marknaden. Mm. Vilket är lite kul. Det är häftigt. Som sagt, längst upp i beskrivningen finns det en länk till den här micken. Jag gillar att man kan... Mute-knappen. Att det blir rutt under så. Idag så har vi en liten ASMR-video.
Du får lägga av med det där. Jag kan inte hålla mig. Det är svårt. Det är hemskt. Jag har aldrig gjort en ASMR-video förut. Ni kanske tycker att det är dumt. Men vi tycker att det är kul. Ett speciellt stort tack till Malin på MI5 som sa ni borde göra en ASMR-video. Ja, det är bra idé. Bra idé. I teorin. I praktiken så blir det ju så här. Är vi redo att prata nu eller? Ja, vi är redo. Okej, gott folk. Vi har ju tre stycken saker nu. Mitt första val i den här ASMR-tävlingen är ju... en morot. Mm. Du vet en morot när den... Mm-hmm. Jag tänker att det kommer bli en bra ASMR-grej. Ja. Vad tror du om det? Ja, vi testar. Vad är ditt första val? Mitt första val är... en tvättsvamp. Nej, vilket kul koncept då. Ja. Ja, men man får inte hela livet på sig här, utan först gör du jag och sen gör du. Okej, då, då så. Ja. Då får ni säga vilken som är precis bäst. Va? Så, vad ska vi kalla detta för då? Tävling 1. Ja, tävling 1. Vem vinner? Vem tycker ni hade bäst ASMR i tävling 1? Mm-hmm. Polska Whippet. Så får ni skriva så här, tävling 1, namn, tävling 2, namn, tävling 3, namn, okej? Okay? Mm-hmm. Jag börjar då, är du redo? Sluta med. Ja, det är oskagad. Jag tror det var skitbra. Jag blev lite orolig nu. Ja, att det är för högt eller? Nej, att det är för bra. Ja, men. Det är meningen att du ska vara bra. Du ska inte vinna över mig. Tävling nummer 1. Skriv vem som vann. Nu till tävling nummer 2. Mitt andra objekt i den här tävlingen, den här videon är, hör och häpna, chips. Chips.
Den var bra. Den var bra. Det gjorde sjukt bra. Den var ganska bra. Mm-hmm. Måste säga. Och nu kommer mitt andra objekt. Smaskningar. Tycker ni inte om smaskningar, då är nog, då ska ni nog stänga av det här, tror jag. Det var dumt. Jag ångrar mig nu med en gång. Det var bra. Tack. Polskis tredje objekt som han har valt är en slime. Det är slime, alltså. Det är slime, bror. Det är slime. Öppna den först. Öppna den. Vad sa du? Öppna den nu. Thank you.
Du har köpt... Nej. Det var inte bra den här. Vänta. Nej. Oj, Pitt, skynda dig. Nej. Dina byxor som dina skor. Det var dåligt. Det får räcka så. Hjälp. Allt för mig. Det jag försöker säga här att man kan ha den här micken till andra saker än ASMR också naturligtvis. Den är ju gjord för att använda till allt möjligt. Nu gjorde vi en ASMR-video för att det var kul, tyckte vi. Vi hoppas ju att ni tyckte den var lika intressant som vi tyckte att den var. Jag tyckte jag vann den. Hur? Du kan ju inte helt omöjligt vunnit den dock. Pröttjuren i slutet tror jag tog det. Nej. Din blick när första pröttjuret kom också priceless. Moroten tror jag vann. Och chipsen tror jag vann. Ja, det kan vara bra. Bananen, den blev nog folk äcklade på tror jag. Ja, nu tog en tugga rätt av så. Vet du vad vi borde göra en video? Unsatisfying saker man gör. Man tar inte skitsamma. Men i alla fall, gott om folk om. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och längst upp i beskrivningen så finns det en länk rätt till den här mikrofonen. Det här är naturligtvis en sponsrad video, vilket jag hoppas framgick ifrån början. Tack NZXT också för att vi får göra en sån här trevlig video. Gott om folk om. Vi ses i nästa video. Ha det bra! Hej! Hej då!